Smooth. Jävlar. Carl Sparkling Fruit Punch. Nu är vi next level video smooth. Det är väl där alla vill ha nu på tiden. Det där vill jag ha en motoriserad slide. Precis, som liksom bara glider. Alltså det låter som en sån här mandragummi. Nu håller jag fingret över kameran också. Vad fan? Nej, det är slut det. Okej, förlåt. Det är den 10 december. Ja. Och vi ska dricka en till läsk från Carl. Det här är sista från Carl i alla fall. Och sen förhoppningsvis sista från Palla. Ja. Ja, jo, jag tror att det är sista. Ja, sen har vi den där coolmaster-grejen som vi snodde från DH också. Precis. Men jag vet inte om man ska kalla det för en panda. Han hittade den på i deras monter. Precis. Men en väldigt viktig annan fråga, det är vad är det i dagens lucka i julkalendern? Vad är det här som är dagens? Jag tror att det är, precis, det är alltså 25 kilo vägsalt. Exakt. Och det var ett bra pris. Mm, 46 kronor. Alltså jag har ingen förhållning. Alltså jag vet inte vad vägsalt kostar. Jag brukar aldrig tydligen känna. Kostar det normalt 61 kronor om man ska tro på den här. Och det är inte så mycket billigare då. Alltså. Nej. Jag känner också att vägsalt är lite onödigt just nu. Det är ju... Ja, nu är det för långgradigt. Varför gick ju bilden från Östersund i varje? Det var det stort. Okay. I här i Stockholm så är det lite onödigt. Vägsalt. Vägsalt. Det behöver man. Ja. Ska vi börja med den här då? Du kan ju öppna den, Kenneth. Den förra var ju en cola. En tropisk cola. Det här är fruit punch. Det är inte... Just det. Om du läser lite snett på burken där, Kenneth, så står det vad det är för smaktillsatser. Det finns någon sån här juice från juicekoncentrat, tror jag. Sötavin med morot, sötpotatis, äpple, rädisa, körsbär. Ursäkta? Ja. Körsbär? Ja, och... Det var körsbär. Ja, alltså, det står fruit punch, sötpotatis... Sötpotatis och rädisa. Ja, rädisa är ju inte ens sötpotatis pommes frites. Det är ju typ. Men du kanske gillar det i liquid form. Det kanske jag gör. Ja, den ser ju fruity ut. Eller? Ja. Måste säga att den här är fruktansvärt kall också. En handboll om du fryser i färg. Du kan alltså ta en lärbar om du kniper och skölja ner den. Lärbar. Vad är du sponsrad? Säg jag till dig. Eller? Väldigt mycket limebar. Är det någon som har limebar? Det här är alltså vårt gamla BH-stash som vi skulle äta på plats i BH. Men vi hade aldrig tid att äta allting. Så. Det blev jättemycket. Ja, det luktar ju stuff. Tuggummi kändes på. Ja, ännu en tuggummi. Eller? Nej, det är värre än tuggummi. Ja, men det är någon form av tuggummi. Ja, det där är cherry kan jag säga. Det... Nej, jag menar... Jag ska inte vara så negativ, men jag är väldigt taggad på att vara så negativ. Så fort det är någon liten grej du inte gillar med en produkt så bara... Men det är varför är allting som tillverkas jävla dåligt? Det är en fråga jag ställer ganska ofta. Till exempel skrivaren på det här kontoret. Som vi nämnde i ett tidigare avsnitt så bar vi upp världens tyngsta skrivare. Den funkar inte om man inte har exakt rätt anställningar. Men Jonas har axat den, säger han. Mm. Så om man ställer in exakt rätt papperstyp så köper den annars bara, du måste ladda det här pappret till skrivaren. Precis. Ja. Eller så kan ni bara skita i det och köra. Du var hemma med A4 som ett A4. Ja, men den är överavancerad. Ja, men vad fan. Overengineerad skrivare. Ja, inte okej. Okay. Bullshit. Ja, ska prova. Nej. Fy fan. Som tur är tycker jag inte att den smakade så mycket. Nej, den var lite tamare än... Men det den smakade var ju ingen hit. Kanske för det är ju en distinkt touch av cherry. Ja, det var väldigt mycket cherry. Vi kanske har lärt er i det här laget så är ju inte det vår favorit någon av oss. Nej. Nej, vad fan alltså. Måste prova en till bara. Var har han fått den här från Pablo Fejsan? Jag vet inte. Jag tror han har nog köpt den på någon sån här... Så obskyr butik. En obskyr butik. Han är opolitlig den där pandan. Ja, när det kommer till dryck så ska man fan inte lita på honom. Sparkling alltså. Och nu är många fler sådana här kar det finns. Alltså liksom i deras sortiment. Karin.com. Ja, då måste vi gå in och se. Drink cool med K. Mm. Ja. Såklart. Kardrink alltså. Kardrinks. Nej, det här var ju min favorit. Kan jag inte nej. Sanjo-gruppen är det som importerar. Ja. Ja, det är bra. Kom. Skål då, bort nu. Det är åkningarnas dag idag, det är inte alla som vet. Men så är det. Så jävla snyggt alltså. 5 av 5. Är ni snyggare än vad den är god? Får man lov att säga. Vad får du för betyg då? Så här i slutsekunderna. Hur många åkningar av 5 möjliga? 2. Två. Ja,
Den är inte god, men den försvinner ganska fort i alla fall. Ja, det var. Hade det legat kvar, där det varit. Jag tror det var tur, liksom. Jävla tur att den var så kall som den var. Ja, faktiskt. Men ja, tvåa är nog fan... Det är svag tvåa, men en tvåa. En tvåa. Ja. Tvåa. Och då får den... Den hade kunnat fått mer om det inte var för Sharon. Ja, om det inte var så jävla. Sötpotatisen köper det. Jävla skitäcklig skit alltså.